Hej och välkomna till Motorhalland, Scania. Vi står här med Fredrik Sjöblom och Benny Nygårds från Kranbilsgruppen som är här idag och har en utställning. Och vi skulle gärna vilja veta lite grann vad Kranbilsgruppen är och vad det är ni ställer ut. Mm. Vilka grejer. Benny, ta det du, för det var ju du som tog tag i det här från första början. Det är ju lite mitt fel, kan man säga. Att vi startade Kranbilsgruppen för 3,5 år sedan. För att samla då en gemensam intresseorganisation under samma paraply. Det här har växt nu under de här 3,5 åren till bortåt 2,500 medlemmar. Och så kom vi på då efter ett halvår för att vi skulle ha en liten samkväm. En liten grillafton med lite krambilar och lite liknande där. Så vi började för 3,5 år sedan och samlades på vårt jobb, Träplockan, som ligger en bit härifrån. Mm. Året därpå så växte det här och året därpå så växte lite till och nu i år så är vi här på eran plats och vi är bortåt 115 kranbilar idag och 16 utställare. Ja, är det utställare från Sverige eller är det övriga världen också? Ja, utställare kommer från Sverige i synnerhet, men medlemmar i kranbilsgruppen kommer faktiskt från hela Europa. Okay. Vi har en systerorganisation som heter Lift & Load nere i Holland som är här uppe idag med 4 stycken bilar. Yeah. Sen har vi då representant från Grekland, Jacob och hans fru, som representerar då Eurocranes, heter hans bolag nere i Europa och kör med kranbilar där nere. Följer oss hela tiden på Facebook och det är det som knyter an oss Facebook idag med våran intresse med kranbilar där. Någon speciell kriterier för att få vara med eller är det en kran på bilen förstår vi? Men... Ja, grejen är väl att det i första hand började med att man var med i Facebook, överhuvudtaget att ha Facebook. Okay. Och sen blir man medlem i Kranbilsgruppen på Facebook. Vi har ju 2300 medlemmar snart. Ja. Men sen är det ju även, det finns ju de som inte har Facebook, som vägrar ha Facebook. Okay. Men vi har nog nått några stycken av det slaget med, tror jag faktiskt. Mm. Vi är mer och mer. Så det behöver inte vara med i Facebook i våran kranbilsgrupp egentligen. Utan det har ju med har du en kranbil så är du med i gänget. Mm. Okay. Och vi blir ju som en familj, det är det som är så mysigt. Det finns ingen gruff, ingen dålig stämning någonstans. Nej. Och det är ju i hela gruppen kan man säga så här, likadant. Alltså alla vill hjälpa till. Ja. Har du ett problem med någon bil eller hur hittar jag dit? Eller nu har jag fått en felkod på kranen, hur ska jag göra nu? Alla hjälps åt. Det är det som är det sköna liksom. Sen är det kriteriet är ju att man ska ha någon samhörighet med kranbilsyrket. Mm. Vi tar inte in någon som vill titta på kranbilar eller jag vill se hur det ser ut och så vidare. Utan du ska ha ett samhörighet med kranbilsyrket. Mm. Antingen som leverantör eller om du har en kranbil, du ska börja etablera en kranbilsfirma eller någonting och du vill veta lite mer om marknaden där. Du ska bygga en kranbil eller någonting där. Mm. Här finns allting som har med kranbil att göra. Samlad kompetens. Ja, och det är allt ifrån minsta lampa till hydrauliska komponenter, till påbyggare, till våra generalagenter som levererar kranarna, till också er då som levererar klasserna. Mm. Mm. Så det blir en synergieffekt och ett kugghjul som går ihop med varandra. Mm. Där man naturligtvis knyter kontakter och det är därför vi gör det här, för att knyta kontakterna. Helt just då. Mm. Kompis med varandra, va? Ja. Det är det viktiga, kärleken. Ja, ja, men det är mysigt. Men det är lite speciellt just med det blir det. Det är komplexa lösningar med stora byggnationer man får tänka till. Ja, precis. Ett serviceyrke av rang kan man säga. Ja, kunden har oftast ett jätteproblem som de har tänkt på hur länge som helst. Ja. Hur ska jag lösa att flytta den här friggeborden här? Det kommer aldrig lyckas. Så kommer vi dit och göra det på under en timme kanske. Så är de själaglada och kramkalas och precis som vilken dag som helst. Det är så våra dagar ser ut. Och nytt för i år är också att vi har öppnat upp grindarna. Förra året så har vi haft en sluten träff där inte utomstående får komma och hälsa på, utan det är för att vara oss i branschen. Mm. Men i år har vi öppnat upp då grindarna och visar upp oss då för allmänheten. Vi såg att de även då var representerade här idag. Jättekul. Ja, Rynkeby då. Rynkeby, ja. Och det är de som vi har som systerorganisation som vi sponsrar med det här då. Ja. Samma sak i inträdet, det här är också gratis. Ja. Men vi har satt upp en skylt att det är valfritt att bidra då till cancerfonden med ett valfritt belopp då, om man vill lägga en liten slant. Så kommer vi då efteråt att redovisa det här vad som har kommit in. Och ikväll, då blir det lite partaj. Oj, förstås. Ikväll lägger vi i växel 2. Ja. Ja, det är liveband Lämnells kapell som kommer leverera kan man säga. Mm.
Och sen blir det ju partaj. Maten här är ju första klass. Ja. Kens kommiddag som levererar maten. Hur gott som helst. Kul. Mm. Ni på mottagarna är såklart väldigt tacksamma att ni väljer att vara hos oss. Och, ja, och hoppas att ni vill vara här fortsättningsvis med. Men det kanske blir så stort så det inte får plats. För ja, men, redan i år är det så stort så det... Ni får bygga ut det. Ja, vi får göra det. Vi ger dig en uppgift helt enkelt till nästa år. Ja. Att utöka. Nej, skämt åsido, vi är också enormt tacksamma för att vara här. Utan att, att vi kunde få vara där så har det inte blivit något. Nej, det går inte. Utan det här har ju en hand-i-hand-effekt som har gjort att vi har kunnat växa tillsammans. Och jag hoppas verkligen att det har gett er också någonting tillbaka. Absolut. Det har ju blivit större och större som sagt. Förra året så var vi 65 bilar. Ja. Nu är vi 115-120. Ja. Nästa år blir det förmodligen mer, men vi får in, vi skulle kunna få in en 30 bilar till. Ja, vi har tänkt att vi lyfter upp dem i kranarna, de små, så har vi luftutrymme. Så gör vi. Ja. Så gör vi. Ja. Så vi har en plan. Ja, ja. Det får bli så. Ja. Okej, vi tackar er för att ni medverkar här i år. Ja. Tackar. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi syns nästa år. Ja, det gör vi. Ja. Bra. Hej. Hej.